På medeltiden var alla tvungna att vara kristna. Jag tror inte på Thor längre. Jag tror på en annan gud. Det är jag det. När man dog kunde man komma till himlen eller helvetet. Jag har varit god och snäll hela året. Nu är jag död. Släpp in mig i himlen. Nej, nej. Jag såg dig när du snattade i godisavdelningen. Du får brinna i skärselden i 75 år. Nej, jag ger dig alla mina pengar. För lite. Hjälp. Sätt. Efter en stund kom en annan människa. Jag har varit snäll och god. Hjälp mig att komma till himlen. Hem, jag ska titta. Du ljuger faktiskt inte. Du har varit snäll. Tack, tack, tack snälla Gud. Tack. Ja. Zipp.